skulle nästan kunna tro att texterna är skrivna idag. De relaterar till vår verklighet på ett ganska brutalt sätt. Jag kan själv relatera ganska mycket till det. Jag har nyligen slutat studera, nyligen gått från att ha en inkomst som man vänder på varje krona till att faktiskt ha lön varje månad. Och det gör någonting med en. Det gör att ens prioriteringar blir annorlunda. Helt plötsligt så är ekonomin konstigt viktig på något sätt. Och i tider av allmänt överflöd så är det här viktiga ord. Jag tänker att ett bra ställe att börja på, inte i evangelietexten eller inte i dagens evangelietext, utan i Matteus evangeliets 6:e kapitel, den 24:e versen, eller Lukas evangeliets 16:e kapitel. Där säger Jesus lite grovt: ingen kan tjäna två herrar. Antingen kommer han att hata den ene och älska den andra, eller hålla fast vid den ene och inte bry sig om den andra. Ni kan inte tjäna både Gud och mammon. Och för er som undrar vad mammon är, så är det pengar, rikedom, välgång. Av alla begär som finns så är det faktiskt bara kärleken till pengar och rikedom som Jesus ställer på samma nivå som sig själv. Det är den enda gången i Bibeln som Jesus jämställer någonting eller sätter någonting som Herre vid sida av sig själv. Man kan inte tjäna både Gud och pengar. Evangelietexten avslutas med orden: så går det för den som samlar skatter åt sig själv, men inte är rik inför Gud. Och en rimlig fråga då är ju: så hur är vi rika inför Gud? Paulus skriver: men du som tillhör Gud, håll dig borta från sådant. Sträva efter rättfärdighet, Guds fruktan, tro, kärlek, uthållighet och ödmjukhet. Och sen fortsätter han: kämpa trons goda kamp. Sök vinna det eviga livet som du har kallats till. Jag kan för enkelhets skull, eller kanske för att flirta lite med en gammal predikotradition, dela upp dem i 3. För det första: håll dig borta eller fly från allt som får dig att fokusera på döda ting, som får dig att se det som de viktiga sakerna i livet. Salomon var en rik man. Det är han som har skrivit den gammaltestamentliga läsningen. Han konstaterar i texten att den som älskar pengar får aldrig nog. Behovet av pengar är outsinligt. Det är väl ganska tydligt i våra dagar. Och det för ingen varaktig trygghet med sig. En dag tar livet slut, och om inte då, då blir det uppenbart att pengar i sig ger ingen säkerhet. Ingen kommer att minnas dig för att du hade så förbaskat snygga skor på dig. Du kan inte heller ta med dig dina snygga skor i döden. Och när allt kommer omkring så är de där snygga skorna bara ett sätt att hålla fötterna torra. En ganska vanlig fråga idag jag konstaterat är att, eller vi kommer ofta tillbaka till frågan vad vi lever av. Eller för att vara specifik, hur mycket pengar vi tjänar. Hur mycket får man in varje månad? Efter lite funderande så har jag kommit fram till att de är väldigt få de som har frågat vad lever du för? Jesus frågar inte direkt vad lever du av? Men han är väldigt intresserad av vad du lever för. Vad ligger närmast ditt hjärta?
vad är det viktigaste för dig? Och frågan är ställd för våran skull. Ditt liv är inte så futtigt, så enkelt att det ska ha mening genom döda ting. Det är inte hur mycket pengar vi tjänar som avgör om pengar är vår Herre. Det är hur vi förhåller oss till de pengarna. För det andra, sträva efter rättfärdighet, gudsfruktan, tro, kärlek, uthållighet och ödmjukhet. Jag har märkt själv att det är väldigt svårt att sträva efter materiell rikedom och samtidigt söka Guds rike. Jag tror inte det går. Istället får vi låta livet bäras av Guds rättfärdighet. Vi tror på en helig Gud, en Gud som inte lämnar något utrymme för avgudar. Och pengar är nog slutgiltigt den största avguden. Men framförallt så tror vi på en Gud som har visat oss vad kärlek är. Jag har nog sagt ett par gånger förut att sanningen är den att Gud längtar mer efter oss än vi längtar efter Gud. Så kommer det alltid att vara. Vi får söka Guds närvaro, be om styrka och vägledning. Utifrån hans kärlek till oss får vi lära oss att älska våra medmänniskor. Och för det tredje, eller för det sista som Paulus skriver. Kämpa trons goda kamp, sök vinna det eviga livet som du har kallats till. I söndagens psaltarpsalm står det: de litar på sina ägodelar och skryter med sin rikedom. Men ingen kan köpa sig fri och betala lösen till Gud. Att köpa sig fri är dyrt. Man kan aldrig betala priset för att få leva evigt och inte läggas i graven. Men innan det så står det: varför skulle jag frukta i olyckans tid, då bedragarnas ondska omger mig? Vi behöver inte frukta. När Jesus får vara vår Herre finns ingen anledning till oro. Allt det här jordiska i slutändan någon annans egendom. Vi säger ofta att vi lånar jorden av våra barn och så vidare. Det är på sin höjd någonting vi får förvalta, någonting vi får ta hand om under en tid. Och en dag kommer vi att dö ifrån det. Och då är de där snygga skorna inte så mycket värda. Men i Jesus Kristus finns det någonting som aldrig kan tas ifrån oss. Det nya livet, vår del i Guds rike. Det är vår absolut heliga och privata egendom. Det livet har vi fått och det livet har vi genom tron på Jesus Kristus. Vi har lärt oss en människas oändliga värde. Den synen har vi fått genom att Jesus visade oss vad varje människa är värd inför Gud. Nu får vi förhålla oss till Guds kärlek. Pengar behöver förvaltas och hanteras med omsorg för att växa. Guds kärlek till oss behöver besvaras genom tro. För att slita oss med ett gammalt bibelord, så älskade Gud världen att han gav den sin enda son. För att det som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Jag tror att i tron på Guds son Jesus Kristus
samlar vi skatter i himlen. Vi får stå upp och stämma in i kyrkans tro.